Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb start ifrån nummer 7 El Salvador som sticker till ledningen. Före 3 Tufetto 1 och 5 Tytec. Innan det där sedan finns nummer 2 Gibironi och 10 Navy Face. Ur den första kurvan så är det 7 El Salvador med 3 Tufetto 1 snett på utsidan där bakom nummer 2 Gibironi, 10 Navy Face. Längre ut nummer 5 Tytec. 7 El Salvador i ledningen öppnar första 500 meter efter en 10,8. Backas 3 Tufetto 1 ner i rygg. Här kommer då 10 Navy Face och 5 Tytec. 5 Tytec som kommer fram utvändigt nummer 7 El Salvador. Där bakom är det då 3 Tufetto 1 och 10 Navy Face. Tuff körning där framme. 5 Tytec upp utvändigt om 7 El Salvador. Där bakom 3 Tufetto 1 och 10 Navy Face. Längre ner i andra spår finns 8 Solartis med 2 Gibironi invändigt. Samtidigt är man på väg upp till varvet på 1.12,8. 7 El Salvador och 5 Tytec. Före 3 Tufetto 1 och 10 Navy Face. Sedan 2 Gibironi, 8 Solartis. Det rygg där 5 Classic Kimball. Invändigt sedan nummer 1 Dream Vision. Utvändigt 4 Twin Peaks. Så avslutar nummer 9 Candide Castell. Drygt 800 meter återstår. Hästarna ska ut på sista bortre långsidan med nummer 7 El Salvador, halva längden före 5 Tytec. Drygt på ledan finns nummer 3 Tufetto Jet. Sedan är andas på 10 Navy Face och kommer angrepp från nummer 6 Classic Kimber. Nummer 7 El Salvador med 5 Tytec på utsidan, snabbt fram via tredje spår nummer 6 Classic Kimber. 6 Classic Kimber är på väg att ta över ledningen. Hästarna går in i sista kurvan. Sticker ifrån några längder före 7 El Salvador och 5 Tytec. Det är nummer 6 Classic Kimball i en klar ledning när det är 300 meter kvar. Fram som andra häst kommer nummer 4 Twin Peaks. Men det är långt fram till 6 Classic Kimball som kommer in på upploppet i en överlägsen ledning före nummer 4 Twin Peaks. 6 Classic Kimball, 100 meter kvar, en överlägsen ledning. En överlägsen seger för nummer 6 Classic Kimball. Vikan personalslopp, det vinner Classic Kimball. För andra tisdagen i rad så är Classic Kimball etta. Och för andra veckan i rad så är det också Henriette Larsen som kör. Grattis! Tusen tack! Om det var bra förra veckan, vad säger man om Classic Kimball ikväll då? Ja, det var inte sämre i alla fall. Det driver bra för henne när hon väl får sträcka ut. Härlig långsida! Ja, det kändes bra. Jag förstår det, för det var ju avgjort i ett nafs liksom. Ja, jag satt bara och åkte med och ja, det var som att hon bara flög fram. Du gottade lite också såklart åt tempot. Ja, det är visst, det är tacksamt att de andra får köra och sen får styra på till slut istället när de andra har kört klart. Rätt god känsla där in på upploppet. Ja, det kändes väldigt säkert. Kunde huvan fick sitta kvar idag igen. Wow. Ja. Grattis. Tack. Och grattis till Gitte Stahlström. Igen. Ja, tack så mycket. Vad säger man nu då? Ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag är överlycklig. Vilken form hon har. Det här är ju makalöst. Ja, alltså, hon har bra kliv i steget så det händer lite när hon väl sätter fart på de där benen. Mm. Så där, är det något speciellt som gör att hon är så här bra just nu tycker du? Eller tror du? Alltså hon är en häst för att hon ska liksom hålla sig lugn lagom i loppen så måste hon starta ofta för annars får hon för mycket energi och då blir det lättare galopp, ja. Och de här uppläggen som har varit nu med sten och tempo och full attack på långsidan, det verkar passa henne perfekt. Ja, det verkar som hon trivs bättre lite längre ut i kurvan också. Det stämmer bättre än långt in på i kurvan, tror jag. Härligt! Ja, tack så jättemycket. Ja, verkligen. Stort grattis till Gitte och Henriette och till Classic Kimball efter den här imponerande segern i Vikan personalslopp.